Välkommen på filmkurs hos Mediecentrum. Idag ska vi titta lite grann på hur vi använder våra filmväskor, hur vi filmar på enkelt sätt och hur vi redigerar i programmet Pinnacle i datorerna. Vi ska också prova en sån här liten grön skärm. Den gör ju så att vi kan byta bakgrund. Vi kan se till att vi ligger upp i ett hörn och kommenterar en film som går i bakgrunden och många andra skojsiga saker. Om man har ett foto av bakgrunden så här så kan man helt plötsligt hopps, huvudlös man! Det är enkelt att spela in ljud i efterhand och lägga på lite effekter både på rörlig bild och på stillbilder som vi ser här.